5, 4, 3, 2, 1. Kör höger 360. Litet krön, se upp i vänster 2. Spel inner smalt. Till höger 2 minus. Till vänster 2 plus. 30, litet krön 40. Höger 5 minus halv lång, nyper 4. Till vänster 3. Jag nyper det 4. Till vänster 3 här, 50. Kort vänster 3 plus. 60. Vänster 5 över litet krön 40 och höger 3 minus. Till vänster 5 minus. 60. Vänster 4, nyper 3 trångt. 100. Vänster 5, höger 6 till krön, se upp omgående, höger 3 minus. 50. Höger 5, nyper minus över krön till vänster 2. Vänster 2 här till höger 4 minus, 80. Kort vänster 4 plus smalt, kings 80. Och kort vänster 2 till höger 2 minus. Vänster 5 minus nyper. Till höger 5, se upp, nyper 1 i vägskäl. Smalt här framme. Till vänster 5. Till höger 3 plus här uppe. 40 och sen vänster 2 plus. Sen vänster 2 plus här. Till kort höger 2 plus bakom lada. Höger 2 bakom lada här. 2. Vänster 4 till litet grön 150. Och sen öppen vänster 1 sten in där. Sen öppen vänster 1. Sen har du öppen höger 1. Till litet krön 120 över bro. Till kort vänster 4 i höger 3 plus. Vänster 4 här, höger 3 plus 200. Så har du varning, vänster 4 över krön till fartdämpare. Håll höger till kort höger 3. Håll höger runt kort höger 3 här runt stenen. 60, det går krön 80. Höger 2 plus. Höger 2 plus här. Till vänster 2 minus. Sen höger 3 bakom hus. Och vänster 2 plus. 80. Och vänster 1 i vägskär. Du passar allt den här. Vänster 1. Till höger 5 plus. Halv lång. Till kort vänster 6. 100. Kort vänster 6. Och där uppe runt balen. Höger 4. Höger 4! Höger 4, ja. Krön till vänster 4 plus, nyper minus. Och höger 3 plus en. Här nyper minus. Och så har du höger 3 plus här. 80. Se upp vänster 3 minus här. 100. Vänster 5 minus i vägskär. Nyper 3 i lyft, grus. 30. Och vänster 4. 60. Krön i kort höger 5 minus. 80. Vänster 6 över krön. 80. Vänster 4 minus till höger 6, 40 och vänster 4 bakom lada till höger 5 smalt och 250. Där nere har du lyft 30, bro omgående vänster 4 minus smalt, lyft här 30, vänster 4 minus smalt, 50, höger 2 kommer här uppe, höger 2 till litet krön 40 och vänster 6 över lyft 350. Där uppe har du varning för sen vänster 4 minus, trångt och omgående höger 1 i vägskär, extra trångt. Vänster 4 minus. Vänster 1 sen. Och så höger 1, höger 1 sen. Höger 1 här. 180. Kort höger 5 minus, sten ytter. Vänster 5 minus över litet krön 200. Där nere har du krön 60 och höger 4 minus. 60 på grönet, höger 4 minus, 150. Höger 5 över litet krön, nyper, 120. Vänster 4 plus, sten inner, 180. Sen har du vänster 1 i vägskäl på asfalt här uppe. Vänster 1, 80. Vänster 5 minus, 180. Litet krön, 100. Och sen vänster 3 minus. Öppnar.
60 och höger 2 minus smalt. Den här är sen, vänster 3 minus. Öppnar 60 och höger 2 minus smalt med banan där. Till vänster 4 minus öppnar över krön. Till kort höger 5 på grus. Till vänster 4 plus 120. Höger 5 över krön. Till höger 4 halv lång. Håll in över lyft. Nyper något. Till vänster 4. Nyper minus. Till vänster 4 efter här. Här nyper något. Vänster 4 kommer här. Till sen. Höger 4 plus. Till vänster 4 minus. Till höger 5 över litet krön. Till vänster 4. Se upp. Nyper ner i krön här. I vägskär. Och öppnar över bro. Till lyft 80. Vänster 5 minus över krön, nyper minus, förbi vägskär 60, håll vänster över krön här, till höger 4 minus vid träden 30 och vänster 3, nyper smalt, vänster 3 här, nyper smalt, höger 6, 60, höger 4, sten inner här, 60, kort, vänster 6 till, se upp, höger 4 minus förbi vägskär smalt, 30, vänster 4 till lyft. Se upp, vänster 3, sten inner. Vänster 3, sten inner efter här. Till höger 5, 60. Höger 4 minus sten inner, nyper 3 plus. Den här nyper 3 plus. Till vänster 3. Där går det, vänster 3 här. Till höger 3. Och vänster 5, halv lång, nyper något över krön 80. Vänster 5 minus 60, krön i höger 5 minus över bro här till höger 4 plus och vänster 2 sen, vänster 2 efter den här med sten ytter förbi vägskär. Kings 120, vänster 5 lång nyper minus över krön, håll in till höger 3, håll in här till höger 3, 30, vänster 5 halv lång nyper något, 60. Sen har du lyft 60 och höger 5, 300. Kort vänster 5 till lyft och 120. Och sen har du litet krön och vänster 1 där uppe vid dem. Vänster 1 i vägskär där uppe. Här har du vänster 1. Till höger 6, 200. Höger 4, sten inner, se upp, nyper, öppen, höger, öppen 1. Höger 4 här, nyper, öppen 1 i vägskär. Till vänster 5, 120. Kort vänster 6, 200. Krön, se upp 80 och osynlig vänster 4 minus till hårnål höger. 80, vänster 4 minus till hårnål höger där nere. Till vänster 4 minus öppnar. Till uppe vänster 1 sten ytter. Uppe vänster 1 här sten ytter. 80. Höger 2 minus. Höger 2 minus här. Vänster 6. 80. Och vänster 3 minus här uppe. Vänster 3 minus. 80. Höger 5 minus 60. Vänster 4 plus. 120, varning, vänster 5 över krön 30 och kort vänster 3 mellan träd till höger 2. Kort vänster 3 mellan träd här till höger 2, 80. Höger 5 till vänster 650, höger 5 förbi mål och Kings 150.